Jag är 77 år. Jag tillhör riskgruppen. Jag skulle nog inte klara av en corona. Ja, utmedel och flingor. Det är för det första får du ju ingen dropp eller stänk i ansiktet, och sen det du andas in tar ju filtret. Vad får du för reaktioner från folk då när du går runt i den här skyddsutrustningen? De säger ingenting. De slänger väl en blick och tänkte, vad är det för tok det där liksom? Innan corona så hade jag nog aldrig sett det i en matbutik att kunder har på sig visirer och munskydd, men nu är det som vardagligt, så det är inga konstigt alls, är det inte. Det är flingor kvar. Men när du nu tillhör en riskgrupp då, borde du ens gå och handla överhuvudtaget då? Jag försöker göra min riskbedömning i huvudet här och tycker väl att jag skyddar mig väl. Tack, du. Nu är man landa här. Vi har alltid jobbat med renlighet i matvarubranschen. Det som blir extra, det är det med att hålla avstånd mellan kunder. När man kommer in i butiken har vi satt upp skyltar där vi har gått ut med information hur man ska bete sig när man kommer in i butiken och så vidare och så vidare. Jag har varit i karantän nu 5 veckor och ibland är det faktiskt en avkoppling att gå och handla. Bryta av den här tristessen.